I begynnelsen var ordet, och ordet var hos Gud, och Gud var ordet. Och ordet blev det kött och tog sin boning ibland oss. Men, jag ser inte vad jag skriver! Var det ljus? Nej, här borta! I begynnelsen var ordet. Nej. Ser ni på begynnelse? Början. Ingressen. Nej, jag vet. I vaggan var glosan. Min far, varför har du övergivit mig? Tyst, jag försöker koncentrera mig! Du sitter ju bara här och skriver och inte kommer någonstans heller. Var ligger du nu? Har du kommit längre till Johannes? Kommer du inte igång igen? Vänta, jag kanske kan hjälpa dig. Vi kan börja så här. I begynnelsen var ordet. Det är bra. Och ordet var hos Gud. Ordet var hos mig. Och ordet blev till kött. Och köttet blev till samling. Hej och välkomna till en godtycklig dagsdag i samling. Låt spelet börja! På torget var det full gång. Där var musikanter och glada människor. Och inte ens konstapel Bastian kunde erinra sig att han någonsin haft en bättre dag. Och goddag fröken Sofia, tack så mycket för det fina vädret. Det var roligt att ni ville komma. Och ursäkta mig, jag har så mycket att göra. Usch, en sådan latmask. Kära allihopa, varsågoda och välkomna till våran stora barn- och familjeföreställning. Men först så ska kamomillaorkestern sjunga en sång. För det är så roligt, 1, 2, 3. Kamomilla heter stan, och det är staden hela på. Och en polisen fast i dag, han är riktig hedersman. Och vi har tagit. Tack kära klass, för en väldigt fin och rolig och spännande sang. Jag måste framförallt och gratulera, jättebra jobbat. Men vi måste tyvärr bryta här nu. Som rektor har man ju mycket att göra. Man kan till exempel gå på lunch. Torsken, det är inte klara! Va? Nej men sluta nu, jag har varit rektor här i 75 år va? Och jag vet vad samtidigt är. Vi är inte klara. Jo. Hörru, expressionen här, kan du hjälpa mig lite? Hon har fastnat i headsetet just nu. Kan du återkomma en stund? Sitter hon fast ordentligt? Ja, fast ordentligt i stunden. Ja, jättebra, nu kommer jag. Det är okej, det var ju ett toppen intro, men jag känner liksom att Kamomilla stad inte riktigt vår grej. Nej, definitivt inte. Vad kan man ha då? Ja, det är frågan. Jag skulle vilja fokusera mer på livets djupa frågor och skippa alla flyktiga inledningar och parodier. Ha lite mer romantik. Jag har en idé. Vi gör så här, att vi tar en namn.
i svart rock. Mm. Och så ska han ha ett plommonstop och en blombukett kanske. Ja, alltså blombukett och plommonstop, det tycker jag är okej, men kan han inte ha kostym istället för rock? För det är mycket mer romantiskt. Nej, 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 men rock är mycket sexigare på en rocken. Nej, men kostym är så himla stiligt. Jag orkar inte bråka, vi kör på kostym. Fast egentligen så borde han bara ha en vit skjorta på sig. Ja, men kanske inte bara. Nej, okej. Istället så har vi vit skjorta, ett par byxor och en motorsåg. Men en motorsåg? Jo. Det är en motorsåg. Och så ska han vara galen och så ska han ha en sån här bandymask på ansiktet. Jo, just det. Och så behöver han någon oftast få en medhjälpare. Just det. Så ska vara en tvärhand hög. En tvärhand hög. Ja, men en dvärg då? En dvärg? Just det. Och så måste han göra det. Det är bara en massa halter som är kul. Nej, upp! Sluta! Men kan han inte ha en eldgaffel då? Nej, inga eldgafflar heller! Men en vanlig gaffel då? Nej, sluta nu. Jag skulle vilja ha en kärleksscen. Ett ungt kärlekspar som ska träffas i en dimmig skogsgränsar. Och så ska det vara en flintfull prinsessa. Och prinsen ska spela flöjt och allt strålar. Där är den sköna skogsgudinnan. Vi möts här än en gång i dimman. Dina kinders nätta ros får mig att tänka på morotsjuice. Och din massiva kran, den är ståtlast i stan. Mitt hjärtas vackra prins. Din bringa är som en badrumsmatta. Allt så mycket hår fanns kunde jag inte fatta. Och dina ögons kärlekssjuka glans får mitt hjärta att vibra runt i dans. I min trygga famn kan du alltid finna tröst. Kom och vila mot mitt luna bröst. Min prins, din doft är inte precis manligt pikant. Du borde nog använda deodorant. Och ditt rufsiga hår på ända står. Det får mig tänka på dina lutna lår. Men du skogsgudinna sköna, jag skulle just ta dig upp på bröna. Men så här på nära håll jag ser mig i ett annat ljus. Jag undrar vad far mitt omdöme hållit hus. Vad yppar din rara mun? Men dina tänder är ju rent utav gula. De är äckliga och fula. Nej, nu är det slut. Det blir inget skjut. Ja, men sa du inte för en stund sen att jag, din prins, var din lilla gossevän? Du är inget annat än en stinkande avskrädeshög. Dessutom så tror jag att du är bög. Sluta! Era sjuka fantasi förstör er. Nu får jag stopp. Det där, jag håller med om, det där var inget bra. Vi behöver någonting lite klatschigare. Det håller på att bli för mesigt. Jag skulle vilja ha lite skräckfilmstämning med lite otäcka ljuseffekter. Och sen så en läbbig atmosfär. Och så tre ungdomar som ska ut och kampa i den stora läskiga skogen. Tycker ni inte också att det ska bli kul och här ute i urskogen där ingen kan träffa oss och kampa mitt ute i natten? Jo. Jag tycker det här stället, det är intressant, för jag läste i tidningen igår att på den här platsen har det skett 50 bestialiska mord de senaste 5 åren. Begått av någon förrymd psykopat eller någonting. Och varje år har de lyckats få koll på honom, men ändå så kommer han tillbaka. Men jag tänkte så här, 50 gången gilt, eller? Jag är säkert nöjd. Jag ser verkligen fram emot att
Du får bada naken, ensam, borta ut själv. Som ligger utom synhåll för er och övrig bebyggelse. Jag ser verkligen fram emot att tappa bort hunden och ensam gå ut och leta efter honom. Utan att vare sig ficklamp eller tillhygge med mig. Okej, men då tänkte jag så här. Jag går och hämtar ölen. Så kommer jag tillbaka hit, så är ni spårlöst försvunna, så tror jag att ni skämtar med mig. Jag dricker upp all öl själv, så raglar jag bort till det där vid nästa igenbommade spökhuset utan elektricitet där borta. Mm, bra. Jättebra. Okej. Hejdå. Vadå då? Det är inte bara barn och de andra. Jag måste ju ha kul också. Nej, det där går inte jag med. Men ska vi göra någonting med några tjejer då? De här systrarna Grav. Ja, de är ju kul. Ja, jätteroliga. Snälla. Ja, vi kan mötas på halva vägen då. Vi kan göra det till en ganska kort scen. Okay. Och så vi kan göra en lite naturaliserad kanske. Okej. Okay. Ja. Kom in, flickor. Vad behöver vi nu? Något som alla tjejer egentligen. Ja men, vi kanske skulle kunna ta någonting från TV eller någon sån här mysig romantisk serie. Nej, men jag har ett jättebra förslag alltså. Det är en sån här, det är en rätt så kul serie och det är lite spännande och så får man träffa de allra våldsammaste människorna i landet och det är jättehäftigt. Jo men, vad heter den? Ja, det är Efterlyst. Ikväll, kära publik, ska vi få ta del av polisens rekonstruktion av vad som egentligen hände natten till den 11 januari. Det fruktansvärda brott som begicks här på Höglandstorget, eller för att vara mer exakt, Höglandsbiografen. Många av oss känner sig väldigt chockade just nu. Hur kunde detta ske? Här, på pizzerian som vi alla tyckte så mycket om. Så om ni har några tips, eller om ni kanske såg något, så tveka inte, utan ring till polisens jourlinje. Och tänk på att även små bevis kan vara avgörande för den framtida utredningen. Vad gör du? Vi har två pizza beställda. Pizza beställda? Två kalsoner. Du skämtar mig. Nej. Vad vill pizza? Vet du vad jag vill säga? Vi kunde expandera, sälja mera pizza, skaffa stora bil, bygga torn. Vad fan? Du kan lära dig allt du kan göra pizza. Ja. Jag säger det. Vi kunde skaffa massor med tjejer, bilen, tornet. Mustafa, du vet, vi har inga pengar. Inga pengar. Jag betalar massor med pengar i skatt och till skydd och en jäkla massa försäkringar. Vad säger du? Varför ska du betala alla pengar vi får på pizza till försäkringar? Du vet, det händer saker här. Varför? Varför? Det händer inga saker här. Varför du? Ja, okej, du lägger sked i mikrovågsugn. Vi har ingen försäkring. Det är en massa saker. Du är en olycksmaskin. Vadå, vad säger du? Det händer saker. Jag går in. Jag är smidig som en mille. Varför? Vad gör du? Aj. Hur gammal är du?
Du, jag är gammal nog att vara din farfar. Vad säger du? Du säger att vi har inga pengar. Nej, och jag har fan inte lärt mig hur man gör en calzone. Du har jobbat här i det här jävla landet. Du tar den här Finos pizza och lägger på en annan. Det tar ett calzone i baken. Varför ska jag vara här? I denna pizzeria med en oduglig pizzabagare. Mustafa, det sticker i min näsa. Det luktar bränt. Vad säger du? Har du lagt dina vantar, ung? Nej. Åh, du glömde att ta bort papp. Du glömde att ta bort plast och papper innan du lägger en pizza i ugnen. Har jag inte sagt att vi har jobbat här i 5 år? Du ska alltid ta bort papper. Och du säger att vi har inga pengar. Du ljuger, jag ska titta på uppföring. Jag ska säga att vi har pengar. Vi har inga pengar. Vet du, Karlsson? Du är lösk. Du är lösk. Du säger att vi har inga pengar. Här står det så mycket pizza. Pizza, pizza, pizza. Bara inkomster. Du är lösk. Mustafa, vi har 2 bokföringar. Kolla den andra. Här står vi har inga pengar. Vet du vad jag säger, Korten? Vi går hem för det. Vi har gått här tillbaka, vi är inte bara kvar, vi går hem. Det luktar bränt. Det luktar inte bränt, du har lagt dina vantar i ugnen igen. Har du tagit bort vatten? Ja. Jag säger vi går hem, lita på mig, här luktar ingenting. Jag säger, som min favorit, svensk artist, att du kan lita på mig, Korten. Du kan lita på mig. Höglandsskolan är sedan starten 1931 en vertikal skola. Den praktisk-estetiska profilen präglar hela verksamheten och eleverna får en fördjupad utbildning i ämnena drama, musik och bild. Den praktisk-estetiska verksamheten syftar bland annat till att stärka elevens självförtroende, förmåga att framträda och presentera information. I dramaundervisningen lär sig eleverna att kommunicera med hjälp av dramatiseringar. Jag heter Marie och jag är bra. Du heter Marie och du är bra. Ni är mina elever och ni är dåliga. Vi är dina elever och vi är dåliga. Ni kan inte tolka några pjäser alls. Vi kan inte tolka några pjäser alls. Upphöj mig till skyarna. Upphöj mig till skyarna. Bob. Bob. Kamera 3, vad gör du? I syfte är att sätta in elevernas kunskaper i verkligheten och förbereda dem för ett kommande yrkesval har Höglandsskolan ett nära samarbete med högskolan och det lokala näringslivet. I bildundervisningen får eleven lära sig att kommunicera med hjälp av bilder. Praktiskt
estetiska verksamheten anpassas efter den enskilda individens förutsättningar. Här erbjuds möjlighet till fördjupning inom specifika ämnen. Efter 3 år på Höglandsskolans gymnasium har studenten förutom en gedigen utbildning värdefulla kunskaper i muntlig framställning och presentationsteknik med hjälp av bland annat IT. Nörd. Musikundervisningen är integrerad med de naturvetenskapliga ämnena. Okej, har ni testat det här med övertoner någon gång? Nej. Mm. Ni har inte pratat om det i fysiken eller sådär? Nej? Jo, det måste ni nästan ha gjort. Jo, men lyssna. Och ni... Försök. Lyssna, ska jag försöka få fram några övertoner? Alltså, om ni lyssnar, ni måste liksom lyssna. Det blir liksom små ljud ovanför den tonen jag håller på spikraka. Pröva en gång till. Eller lyssna en gång till. Ingen som hör? Ja, men lyssna en gång till. Försök själva, vi gör allihopa på en gång. Okej, och... Är det ingen som har? Alltså, ni ska vara naturare. Försök i duschen nästa gång, hörni. We'll be right back.
För att kunna koncentrera sig på studierna behöver eleven en näringsrik och varierad kost. Denna intas i skolans pittoreska skolrestaurang. Välkommen in, stig på. Jo, men alltså, jag är ju investor. Jag köpte 5% av Investor igår. Assi Domän också, lite handelsbank. Så jag menar, det är... Ja, jag har på 1,5 miljon nu. Ja, jag funderar på att köpa in mig lite mer i Nokia. De går bra. Ja, de går bra, alltså. Det gör det. Ja, jag tycker banken är övrigt går väldigt bra. Ja, vad får du vara att dricka? Ja, ska vi slå på stort. Ska vi dela på en husetsita? Mm. Bra, tar vi det. Ska vi? Tycker jag. Men alltså, jag funderar på att flytta över kapital till USA. Ja, jag ska investera. Kommunisterna, alltså, det är, jag litar inte på dem. Ja, för jag köpte ett parti naziguld igår. Trevligt. Har i Schweiz nu. Är den här till belåtenhet? Lagrad i 3 dagar. Verkar bra, mycket bra. Man lär ju lukta på flärpen. Ja, visst. Mm. På du. Ja. Ja, det ska ju börja smaka. Ja, det här är bra. Nu tar vi. Ja, vi har dagens och vi har gårdagens. Och sen så har vi en specialitet då, det är förgårdagens. Ja. Jag tar en dagens. Ta en gårdagens, tack. Ja, ja, ta samma. Bra. Det ser ju jättegott ut. Det var bättre med oven. Skål på er, grabbar! Skål! Skål och välkomna! Åh, vad gott! Jag börjar! Sonja Persson, vargmästare Knut från Gotland samt en statlig kontrollant från Svenska Spel AB. Sonja. Jag skulle då vilja placera den här filmen i ett passepartout, för jag känner att det konformistiska budskapet är tämligen slapphänt. En touch av spetsbokstil skulle dock tillföra anakronism. DH en abstraktion av en spillkung. Men så var jag också lite tatarisk för mängden med rött vin och konditärer. Nej, men sluta gnägga! Sitter på Lederlag och Knister Strom. Som en omgångsfader och Keno i fjol. Ja, det var allt för oss. Men vi har en extra sak ikväll. Vi har ett band här som ska spela. Vi säger välkomna till The Unreal Group. Waka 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 wa
Thank you.
Happening skulle jag vilja berätta lite om mig själv och den organisation jag underställer mig. Jag kommer ju då från det vindrickande pipskägget, en ung teatergrupp som tar ansvar. Vi tycker att poesi och dikttolkning är något som försummas i skola, vård och omsorg. Så därför skulle jag vilja framföra en nytolkning av Hamlet-monologen skriven av Shakespeare. Och jag hoppas att ni kommer få större intresse för vad det vi håller på med och hela den biten. Okej, jag ska bara inta scenen. Att vara eller inte vara. Va? Snackar du med mig? Det är frågan. Jag ser ingen annan här, så du måste snacka med mig. Du, vad gör du? Jag står här, jag skapar. Du tär, du konsumerar. Och för det förrätter. Jag konsumerar. Herregud, de orden kan inte existera i samma mening. Vadå inte existera? Ord finns, ord existerar. De kan inte existera. Du står där och ljuger. Skulle jag, den store här... Vad fan är det där? Jag hatar sånt där. Jag tycker det är så jävla dåligt. Ni kommer här, jag bjuder på hög kultur. 20 spänn och ni bara förstör. Jag tycker det är så patetiskt. Nu måste jag inta scenen igen. Okej. Var var jag någonstans? Du står där och ljuger. Jag lever ju på det jag själv producerar. Jag äter bara självslaktat. Jag klär mig i djurhudar. Jag lever på poesi. Jag lever på ordet. Men vad fan, jag trodde ni fattade vinkel. Jag sa till er och sen så bara... Ja, det är Hamlet. Tror jag. Tjena då, Ophelia. Tja, hur är det? Hur är läget? Vi är vuxen av ett jobbigt samtal. Det finns få aktiviteter, gott om dåliga barn. Hon halkar in på fel barn. Och en undervisning hjälper inte ett skit. Och jag ser nog hur ni slår er fria bakom vår pizzeria. Musiken i munnen och skryter om sprit. Och vilka är det som väsnar som stör våra bror? Som skriker som apor på så. Det kallas fjortis, det där som stör. Det kallas hormoner i kroppen och konstigt humör. Och jag vet precis hur det här, jag har själv varit där. Det har jag kommit ut.
fester att bli uppbjudna gäster. Men folken på Ica går lika bra, det är mode, intriger och sex, binder världskomplex. Och ni grufflar på gåtan, vem fan är jag? Och vad är det som gör rösten så fint i en kvinna? Vad är det för skuffen och men? Det kallas fjortis. Det där som stör, det kallas hormoner i kroppen och konstig och dör. Precis hur det här, jag har själv varit där, men det har jag kommit ut. Och jag blir lite röd när ni kallar mig nörd. Men vilket skräp! Alltså, medan du har suttit där och tragglat så har jag försökt komma på något och vara lite nyskapande vad det gäller läror här alltså. Så jag fick en liten idé. Du kanske vill lyssna, eller kanske... Du kanske också vill dra det. Jo, men visst gör du det. Okay. I'm too sexy for my love. Too sexy for my love. Love going to leave. Som har sprungit här fram och tillbaka tills han blir alldeles röd i ansiktet. En varm applåd för honom. Jag vill hjälpa er här också. Vi ska tacka publiken här också. Tack för att du kom. Tack. Med någon sunkig kamera så att det blev inte så mycket. Hur gör du nu? Alltså, ja.